Tjenare! Välkommen tillbaka till Gräsklipparmannens verkstad. Idag är det söndag. Och egentligen ska inte vi jobba idag. Men jag har varit här och bytt bromsoken och skivor och klossar och allting på min sambos bil. Så det är klart. Men du, jag tänkte så här att när vi ändå är här nere kunde vi gjort en liten kort film så här. Vi får ju in mycket sådana här trimlar. Här är en gammal Jonsredare. Här är en gammal Meck från Jula. Här är en lite nyare Jonsredare. Tvåtaktare allihopa. Sen har vi fyrtaktaren och Honda då. Och vad jag vill förklara lite är att när man har de här ett år eller 2 år eller någonting så börjar de bli tröga och böka och dra igång och dittan och dattan då. Och jag menar Frida, nu ska du vara med här, kom. Kan du hjälpa mig med en grej? Säg hej till kameran. Hej. Vad heter du? Frida. Vad heter din pappa? Lycke. Och vem är det? Gräsklipparmannen. Se ja. Hej. Du, titta här nu. Nu har vi lite trimrar här. När man är gammal, då jag är ju 56 nu och jag känner att jag börjar bli äldre och äldre. Och man känner att kroppen inte, man orkar inte dra lika mycket. Det kommer in gubbar, stora gubbar som är 60-70 år och kommer in med motorsåg. Jag har alltid fått igång den och så ser man, de orkar inte dra igång det längre. Man blir slöare i armar och grejer då. Så därför tänkte jag så här att ni som är ute efter en traditionell liten trimmer till frugan hemma eller ni ska bara trimma lite runt huskanten och lite vid staketet och lite sånt där. Inte sly och sån här grejer nu. Då ska ni kanske välja någon sån här med lätt handtag, alltså böjt handtag som är lätt att använda. Men för fan, köp ingen billig skit för det håller inte. Det här är gamla maskiner. De har reparerat de här. Jag får in sån här varje år. Utan det är bättre att lägga lite extra pengar och få en fyrtaktare som är görlätt att starta. Samma varje år. Lika lätt starta. Om du drar den Frida lite där. Frida, kom igen. Och så drar du den. Bra, och så drar du den. Kom igen då. Kom igen. Den här. Ja, kom igen. Dra allt vad du kan. Bra. Och så tar vi Hondan. Kom igen. Vilken var lättast? Bra! Otroligt lätt maskin. Honda 425. Den är så lätt att dra igång så det är inte klokt. Det var bra. Vem som helst klarar det. Så varje gång vi säljer en sån här maskin så brukar jag alltid ta fram den. Och så ber jag frugan när hon är med och startar maskinen. Och då är den såld. Då tar de den direkt. Och Honda är ju så bra motorer så den är lika lättstartad om 10 år. Kostar mer? Ja, det gör den. Vad kostar sådana här småmaskiner? Ligger på 2 500-3 000 kronor. Denna kanske kostar 4 500 då. Men det är värt att lägga de pengarna. Köp en fyrtaktare. Honda. Ingen Ryobi och sån här skit då. Utan köp en Honda. Det är många som säljer de Honda-maskinerna. Dra en gång till. Jag får se. Herregud vad lätt det gick. Ja. Bra. En gång till. Är det jobbigt? Nej. Nej. Bra. Säger du hej då till kameran? Ja. Kan du gå och rita igen då? Men så här är det i alla fall. Så jag tror att det här är väldigt bra att tänka på. Köp inte den billigaste skiten. Om du åker till Jula och köper en Meck. Vi har ingen aning om den var ett halvår eller 2 år. Jag har ingen aning. Men det är ren skiten om du jämför med Honda. Lägg de här extra pengarna på att få en riktig maskin. Då kommer ni vara jättenöjda. Ha det bra så hörs vi imorgon på måndag. Glöm inte att prenumerera och gilla och släng ut en kommentar om ni vill. Ha det bra, hej!